Nej, men snart. Ja. Och ditt förhållande till speedwayen idag? Idag, ja, det är... Ingenting? Ingenting, kan man säga. Jag följer och tittar lite i polska resultaten. Tittar du på något då? Ja, när det har varit GP har jag följt med det. Idag kan jag ju göra något annat, utan, men förr var det lite heligt, då skulle man ju se GP:erna. Ja, just det. Men idag kan jag hitta på något annat, det är inget sånt. Du bor i Emilie från Målilla, men du åker inte dit och tittar? Nej, jag har sett så många varv där ute. Ja, är det rätt vind här så hör jag ju... Det är så pass här. Ja, då hör jag rödblå och gul vit. Alltså du har ju talat med en ljudet? Jag hör när det refererar om ljudet är rätt. Okej, okay. Nej, ibland har jag åkt ut. Jag brukar följa Peter Ljung mycket, tittar jag. Det är en sån där som följt sig när han började åka. Ja. Och han följer lite i Polen och var han åker. Jag tycker han har gått framåt för varje år. Det är tack vare att han kör speedway varje år. Ja, det, egentligen var det där. Han var illa ute med ekonomin när han var på väg upp. Och jag hade cyklar, för jag hade ju ett par på som jag inte körde. Ja. Och då tog han över dem. Så då fick han ju med sig Bettil också. Och då åkte han mycket ungdomstävlingar. Så han var ju överallt och få. Nej, han är kul att se. Och framförallt när han åkte i England sista året. Då tog han ett jättesteg. För att jag vet hur svårt han hade i England. När han kom dit första gången. Då krökte han mycket ramar. Okay. So that worked good. It felt good so far, but I had a bit of problem with my carburetors and that, but we sorted it out now, so I'm looking for a good meeting today. Now, one thing it is noticeable is your gating, because when you gate, they don't catch you, but when you miss that gate, you seem to really have to struggle and work hard to pull that back. Yeah, I don't know. I'm not really used to this narrowness that it's on the track. It's quite so thin and tight, so I don't really know where to go, really. I don't know what I'm doing, but I'm working on it. Men sen åkte han, med en jävla karisma sista året. Men England är ju säkerheten dålig och dålig ekonomi och fara där, och sen har han ju familj och så här. Jag måste säga att han och Linkan och Tossell hoppas man ju lite på, om man säger. Andreas har väl tåget gott och... Ja, han fyller ju snart 40, så det är klart. Men Linkan är ju stark borta i Polen, och det får bli kul att se vad han tar vägen i år. Ja. Sen hoppas man ju på att det ska... Peter är ju också till åren, om vi säger, men han har ju inte blivit sämre, utan han har ju bara blivit bättre och stabilare. Ja, det är han. Och jag vet ju vad han har jobbat med det här med... Jag vill jämföra Peter en hel del med dig. Han håller mörat upp i depån. Ja, men det är en frisk. Han är skojfrisk. Ja, det är han. Han har alltid svar på tal. Ja. Och det har du också upptäckt. Ja, ibland. Men du, om jag får sluta prata med så att du tycker inte det är så jävla kul att titta på speedway, det man ska köra speedway. Ja, man ska köra. Ja. Men sen, jag tycker det är kul att se när man ser sådana som kan åka speedway. Ja. Som är skickliga, men ser som Smarslik. Vi har ju inte så många bra stjärnor. Vi har Tai, vi har Smarslik, Vasulik. Ja, du hade ju Darcy Ward, han kunde ju balla sig. Ja, så jag hade det. Men det är många, de här tragiska olyckorna som har blivit med de här killarna som har försvunnit har ju gjort att, fan, det tar den udden lite. Jag vet när Per Jonsson, som var en god vän till mig, när han kraschade. Och då stod jag, vet jag, i en korvkiosk, och de hade en tv-monitor, och då visade han spotten. Ja. Och det var så här på spy. Jag trodde inte det var, och då var det nära att jag låg släpskon på hyllan. Men så jag menar, det är ju för billiga vurper. Jag faktiskt, nu vill jag prata, PK har sagt en gång till dig att det är farligare att köra från tävlingen och hem än att köra på banan. Ja, alltså, jo, men jag menar, så här, nu ska jag inte försvara speedwayen, det är ju så, men vad fan, skulle du sluta köra bil för att någon dör, krockar nej, och dör nej. På det? Nej, så är det, men det som har hänt med de här vurperna som har blivit med de här tragiska olyckorna är ju mycket av ljuddämparens fel, och det kan jag inte fatta att man fortfarande håller på och kväver dem. För det är ju det är som olyckan har hänt, för du har ingen kraft kvar i motorn. Du kan inte styra cykeln när det suger i. Mm. Och Darcy-gruppen, du hade Lee Richardson. Onödiga. Allihop de beror egentligen på ljuddämpan. Ja, det kan man säga. Som en annan har sett i alla fall, så är det sådana som det suger i. Och
De blir ju... Pratar ju mycket Libbe, men de hade ju något stort på gång där, men de fick ju aldrig igenom där. Nej, nej, det är ju politik. Korrupt, mer eller mindre. Ja, det är ju King där borta i England. Ja. Men jag kan ändå inte förstå att man får kväva med de här olyckorna som har hänt. Mm. Och ändå fortsätter de och ska kväva ännu mer. Mm. Varför? Det är ju miljösynpunkt, säger de, med ljudet, att det är för högt. Förr hade det inga ljudrampar. Nej. Och nu ska du åka med en plugg i det. Nej. Nej, det är... Men om man tittar på alla andra motorsporter så gör de ju allt för att det ska vara så säkert som möjligt. Nej, men... Det här är ju inte säkert, det är bara att det blir tystare, men det är jävligt farligt för förarna. För en speedwaycykel, det är enda du kan styra den med, det är gasen. Det är ditt instrument när du kör. Du har inga bromsar, du kan inte bara frikoppla eller så här. Utan det är det här du styr en cykel med. Hur, om du ska åka på ett bakhjul eller om du ska åka i sidan på någon. Så är det det här som du kan hålla cykeln med. Men när det inte reagerar, då är du ju bara med. Åker du bara med på tåget. Du är passagerare lite. Blir det isracing då? Ja, då blir det lite isracing. Vad ska vi göra med framtiden då, Anders? Vad ska vi hitta på för att speedwayen ska finnas om 50 år? Ja, det är frågan det. Vi får nog börja bli lite ödmjuka. Kostnader och... Det är mycket. Först måste vi få dem här till att komma till och börja åka. Och då får det inte kosta för mycket. Nej. Jag tror många blir skrämda idag när de kommer... tror att de kan köpa sina framgångar med att de har en stor buss och de har många cyklar. När vi åkte, vi var glada att vi hade en cykel. Och vi var glada om, men hade du en släpkärra så var det bra. Annars hängde man ju cykeln där bak på bilen. Nej, men så det var mycket enklare för. Och gick det in så, nu fick du låna kompisen. Det var ju aldrig några problem. Nej, men så är det, kommer du till en ungdomstävling idag så undrar man om man har kommit till en GP-tävling. Men det är ju sorgligt. Och det började ju redan när Ricky åkte knatte. Man såg det här bara dra iväg. Och jag menar, det är ju syndigt om man säger. Det är som Ricky, han älskar ju att åka spel. Men det går ju inte att åka på en nivå och ha ett jobb och en familj idag som gick. Men en annan jobbade till middag. Och sen satte sig i bilen och åkte ner till Göteborg och körde spelvägtävling. Och sen var den hemma vid 12:30 på natten och sen åkte den och jobbade. Och sen stod den och tvättade lite på kvällen. Sen möjligtvis åkte den och tränade någon. Idag har de ju så späckat schema. Du är tvungen att åka i England, Polen. Ska du starta upp och åka idag? Du ska ha bra grejer. Om du är en bra åkare så ska du ha de här grejerna. Och sen ska du ha en mekaniker. Och sen ska du hålla på och fracka. Du kan ju inte åka som det var för att det är roligt. Nej. Och det är nackdelen med spelvägen. Det är ju ingen motionssport som du kan hålla på. Det är bara Bertil som är motionsåkare fortfarande. Du åker ju cross, Ricky åker cross. Det kan du göra på din nivå och åka iväg och åka när du vill. Men spelvägen är lite anedalin. Det måste du ha en bana, måste vara rätt så bra och preparerad. Och sen är det anedalinet, du måste ha den där kicken, du kan inte åka där och fisa lite. Utan det är ju... Det är skillnaden på motocross, där kan man ju åka och jassa runt lite i sin egen takt. Ja, det är som jag säger, alla kan åka motocross, men alla kan inte åka spel. Nej. För det syns väldigt tydligt om du inte kan åka spel. Men cross kan du åka runt och guppa i din egen fart och tycka att det är skitroligt. Man stannar till en dunge lite längre bort och pusta lite. Ja, och fortsätter. Och det är ju suveränt, men det, men är ju lite utav speedway. Det är ju antingen av eller på det. Jo, men du hade ju talanger för det. Det är ju väldigt stickigt, men... Jag menar, en Tony Rickardsson, hade han talanget till sig från egentligen början? Ja, han var ju duktig, fast han var ju inte duktig startare. Jag kommer ihåg när han åkte i Stockholm United, heter det, de gamla getingarna. Då var han ju inget märkvärd, det var en kämpe och Stig, hans farsa, och Betty, de kände ju varandra, de skruvade med gammal skit. Så han slet ju verkligen, han blommade ut när han tog silvret i Ullevi. När han bajtade in så stod Jan och Pedersen vann tävlingen. Stämmer, Ullevi. Och då åkte han på en gammal Java som Stig hade gjort i ordning. Och där
var ju och då började han ju träna statte. Han tränade ju så och får bli så bra, men han hade ju inte naturligt. Nej, då, så det går det att ge sig fram på att också. Och han var ju målmedveten och envis. Egentligen kanske du hade större talang än vad han hade, men han tog sig. Ja, jo, det vet man ju inte, men han var ju inte naturprodukten från början. Hans bror var ju bättre. Han åkte ju, han var med i juniorlandslaget. Men för jag menar, om vi lurar dit några ungdomar nu, så bara för att de inte kan klara av att få sladd första gången, så är det ju inte att de inte kan åka speedboard. Nej. Men det roliga är när du får dit ett vilddjur som är där. Jag kommer ihåg när de skrev i annonsen när jag skulle köra min första tävling hemma i Måla. Ja. Kom och se dödsryttarna. Nej, vad fan! Det stod det i annonsen, dödsryttarna. Det var ju, vad heter han? Ja, nu kommer jag inte ihåg namnet, men så stod det i annonsen. Och det var ju det att jag släppte ju aldrig gasen. Utan, och så började man på innen. Och sen varv efter varv så kom jag längre och längre ut mot staketet. Sen var jag och puffade i staketet. Men den hängde ju i på full gas. Visst, det kan man ju få fram. Bara de har ett intresse. Du måste brinna för speedway. Och speedway är ju så att du lever ju med speedway 24 timmar om dygnet. Det är som Rickard sa en gång i tiden, att även om du inte kör speedway en dag, så ska du tänka speedway. Allting ska kretsa någonting. Du ska inte ha för mycket aktiviteter vid sidan om som tar bort, utan man måste. Och det är livsstil. Och de här som håller på åker i Polen, England och en Tjeckien och en del ligan också. Du vet, det är ett jävla logistik och med grejer och det. Det jag tänker på, Anders, är varför måste man alla sitta här uppe? Varför kan man inte nöja med sig med vad som du är nöjd med att vara en allsvenska på den tiden? Men är inte samhället lite så i övrigt idag att du ska kunna allt och vara bäst på saker och ting direkt? Jag jobbar ju med elever i skolan som de ska ju kunna direkt, annars är det inte roligt. Och så funkar det ju inte. Men allting är ju idag med tekniken, allting, vad ska jag köpa en bok för? Det kan jag googla. Ja, just det. Det kan jag fixa. Ja. Allting är ju så här, det är inget sånt där som ska sitta i ryggmärgen. Nej. Internet är ett fördärv. Ja, på mycket är det så här. Jag tror inte pappa tittar, för han har fått vatten på kvarn. Ja, nej, jag är ju ingen fan, men sen är det ju fruktansvärt bra hjälpmedel och man kan fixa fram grejer. Men jag upplever att alldeles för många slutar för att de inte är världsmästare, de är 19 år gamla. Vi har ju haft alldeles för många förare som har slutat. Vi hade ju, jag satt ju och räknade igenom det för några år sedan när det var så bedrövet. Det var ju fruktansvärt killar som är mitt i sin karriär som kan bli hur bra som helst. I början, som Billy Forsberg och Ricky och de här. Vi kan ju skylla en del på klubbarna som inte tar hand om det, kan vi, men det är inte bara deras fel. Jag menar, det är upp till grabbarna själva lite att vilja. Ja, men du måste ha en jävels vilja idag. Du måste heta Pontus Askren, som jag säger. Ja. Han går ju bräschen och har en jävla vilja och vill fan. Men jag menar, du får ju inte den hjälpen för att du är med i ett lag, utan du ska ju vara en produkt. Ja, just det. Att du tillhör Måla motorklubb på ett sätt, eller Masan eller vad det är. Det är ju ingenting, du ska ju vara en produkt, du är en vara. Du ska ju, det ska jag ju kunna handla med nästan, för du är en färdig produkt. Men det är man ju inte. Man är ju ett namn och man är ju en personlighet. Förr fick du ju den tiden på dig att blomma ut. Det fanns ju både C och B och A-lag för. Idag får du ju inte ihop någon hjälpserie, vad det heter, division 1, och det har du väl att göra med den. Ja, får slå ihop flera klubbar för att få ihop ett lag. Ja, och nu ska väl elitserieklubbarna hjälpa dem lite, vad jag förstått. Om det slår väl ut, men du tittar, det blir inget folk som går och tittar på det heller, för jag tror det förstörs lite. Jo, men jag kan känna lite så att samtidigt som att de ska få chans i elitserien, man kanske ska börja i division 1 och sen allsvenskan och sen elitserien. Att man liksom inte behöver det. Ja, nu har jag köpt en. Ja, men han borde inte jag få chansen i elitserien. Du kanske ska få sladd på cyklar först innan du. För konkurrerade man ju om en plats i elitserien eller i TA-laget. Då kör man om att på träningen. Ja. Idag om du inte platsar i elitserielaget, då har du inget division 1-lag att träna upp det. Nej, och sen har du de här jävla snitterna. Jag menar, du har ett bra lag ena året. Och sen har du för högt lagsnitt. Ja, då får du inte ha det laget. Du får ju aldrig den här
klubbkänslan eller att du gör någonting bra. Om vi nu är det många år sedan. Det är enda sporten som du blir bestraffad för om du blir bra. Så är det i speedway. För då får du inte rum i truppen. Snittet ska sätta sig efter det laget som vinner. Ja, det har jag också sagt. Och jag menar, idag så tror jag att det ska köpa ihjäl sig klubbarna. Men titta på Polen hur de gör och det funkar jättebra. Ja. Men det blir en del tävlingar som blir alldeles för... Jag upplever ju att Lesno är lite för bra idag för att de har ett för bra lag. Ja, det är möjligt, men det... Men visst, samtidigt så blir bestraffad för att du är bra. Det är ju... Ja, det ska ju vara tvärtom. Ja. Men för att återgå, för att avsluta med det här med ungdomarna, hur vi ska få dem till... Hur ska vi göra för att de inte ska få för sig sluta när de är 19 år? Jag menar, kolla Greg Hancock, han är snart 50, han håller på fortfarande. Han har tagit sina mesta VM-guld efter han fyllt 40. Ja, jo, det är bra. Så att, jag menar, ta... De här etablerade är ju inte svårt att fortsätta för att det kommer ju in deg hela tiden. Ja. Men de som är på väg upp kostar ju bara deg för. Ja. Och idag så är det ju inga garagetrimmar, att du har en gammal gubbe som gjorde i ordning din motor lite. Mm. Idag köper du färdiga kittade motorer, de är inte gratis. Mm. Du behöver på 50 och gå 90-100 000 i motor. Ja, det är sant, sant. Och då, om du inte kan åka spel, va, utan du är på väg upp, då blir det mycket pengar. Mm. Och så rullar inte pengarna in i andra änden heller. Nej, visst. Utan det är bara en kostnad hela tiden. Så är det på för halva motorn ligger på banan och det är inte så kul. Nej, utan som det var förr var det ju föreningen som hjälpte förarna och det folket runt omkring. Mm. Att fanns det några killar som var på gång där så fick man ju hjälp och de pushade. Det saknar man hade idag, träning, man hade ju gemensam träning. Alla kom och tränade. Mm. Den tiden finns ju inte idag, utan nu är det är ju tävlingskalendern du tittar i. Jag hade de här träningslägena, vet ni, i skolan, det var ju 25-30 ungdomar, juniorer. Ja. Man åkte som dackarna, vi åkte ju alltid till Danmark och Amager och tränade på vårarna. Den tiden kommer man ihåg, för det var ju skitroligt. Och då svetsade du ihop gänget och man hade med sig någon ny förare som skulle åka för klubben. Idag har du ju ta bort den här teambildningstiden för att det är för dyrt. Ja, den går du ju timman innan, det träffas 2 timmar innan match. Jag brukade komma kvart innan tävlingen. Okej. Men idag så du träffas 2 timmar så ska du gå och sparka i banan vid klockan 6. Och det är ju den grejen, det vet ju alla, att det svänger vänster efter start. Ja, det är ju för att snacka ihop sig. Snabba, avrundar vi med. Ja. Par-VM eller lag-VM? Lag-VM. 1 eller 2 nomineringshit? 1. Vid TT ska det vara uteslutning eller 15 meters handikapp? 15 meters handikapp. Fast körschema eller lotta som vi har haft nu? Fast körschema. Så det krävs 6 eller 8 poäng för toppning? 6. Ja. Då kan du runda av morgonen. Vet du vad? Jag satt och tänkte på det. Allting handlade om det var bättre förr. Alla hans grejer var en sån som jag hade förr. Det var bättre förr. Nej, det var bättre. Ja, det var i alla fall roligare. Ja, det var som min pappa satt och svarade på frågorna. Ja, det var bättre förr. Det skulle inte alls vara lika. Nej, alltså jag tänkte det är ingen som har svarat precis som här. Kunde vi jämföra alla så den raden här så fanns absolut inte någon som har haft det. Då kanske vi har haft lite fler folk som har kört spel. Ja, det kanske var så. Det har varit fantastiskt trevligt att sitta här och prata skit. Och det som jag fascineras mest är att du har inte suttit på en spelgårdscykel för du var 17 år och ändå gick det jäkligt bra. Ja. Man behöver inte kräma ut alla sina kronor när man är 9-10 år gammal. Nej. Även att det var en rolig tid som jag följde Ricke då. När det var jätteskoj knattetiden. Ja, nej. Sen började det tråkiga. När vi kom upp på 500 egentligen. Okay. Då var det då blev det tufft. För då var ju klubbarna, inte ekonomin, men klubbarna var ju sådana att de stod ju inte med öppna händer. De tog 13 pinnar varje tävling. Och då blev det ju tufft för alla ungdomar. Så det var synd. Ja. Och det har vi lite. Och det måste vi ändra på.
Att ta hand om våra ungdomar helt enkelt. Ja. Helt klart. Ja. Då avslutar vi. Det är inte så dumt som de har i Polen egentligen att det ska vara någon. Ja, det tar man hand om dem. Ja. Men när de fyller 21 så är det inte stjärna då så... Ja, nej, då har du fått en år, men du har ju fått möjligheten. Fått en bra chans. I Polen är det ju så att det blir ju uppfångad på en sån här prova på. Mm. Och då hittar du några talanger som vill prova. Och då kontakteras du med klubben. Och då kommer du efter skolan. Står cyklarna färdiga på banan och de tränar flera gånger i veckan. Och du bara behöver lämna. Majstorn på banan fixar cyklarna och det ena gången är det tjockt, nästa gången är det blött, nästa gången alla alltså, underlag. Du ska lära dig åka på. Du ska lära dig åka på. Som en sån som Smarslik såg ju en annan när han var i Polen. Ja. Som en liten pojk som for som en vante på full gas och undrar vad fan är det för en stolle. Ja. Det ser vi då. Det ser vi då. Och det han har åkt många varv innan han. Ja, så är det. Och tre träning i färdighet. Så det är ju som du säger, finns ju några stycken. Det är ju Smarslik och det är... Men kan det svenska samhället lyckas med det, tycker du, så att det blir, om vi tar vara på dem då? Klubbarna måste ta sitt ansvar när det gäller den biten. Och då är det ju, ska det ju finnas där prova på det här sliding. Så att det missbrukas ju det med. Det blev ju företagsevent istället utav det. Utan det skulle ju vara, vi ser som vi har här ute då, vi har en kunnig som Mikael Max som är duktig på skruva med cyklar. Han skulle kunna vara en maestro. Det skulle finnas en 4-5 cyklar och du ska kunna åka ut efter skolan och ligga här och nöta. Ja. Vi har ju alla förutsättningar för att det skulle gå om det fanns intresse för ungdomar om de är intresserade och har det konceptet. Sen är det ju många klubbar som inte har det, men vi har ju världens möjligheter här. Absolut. Vi får avrunda. Ja, så är det. Jag kan bara instämma. Tack. Ja, får tacka er med. Det var kul att ha er. Ja, tack.